Hallå. Hallå.
Ja. Ja. Hallå? Om jag tycker så ska jag ta fram datorn då. Hallå? Då ska jag ta fram datorn igen. Ja. Den ska jag på först, sen ska datorn på. Ja, men då får jag säga av datorn. Den ska jag ska ha på. Ja, men den är igång. Hallå? Sen hallå? Borde det gå... Lätt. Jag hör inte. Mikrofonen är stängd. Har du tagit din mikrofon? Jag tar... 10. 9. 10. Ja, det hör jag där. Det var... Vill du ha en stol? Ja, tack.
Just det. Är det bra? Illa minno. Jag ska sjunga låten... Jag ska sjunga låten Disney. Vilken Disney? Ska vi se. Aladdin. Det är en helt ny värld. Ja. Kan visa en värld vacker, blända är härlig. Säg om du ska vara ärlig, har du drömt om den ibland? Jag kan lära dig se bortom magiska under, oförglömliga stunder, om du flyger bort med mig. En helt ny värld ifrån en annan perspektiv. Ingen bestämmer här var och när, högt upp på flamålet. En plats som inte visste fanns, men alldeles alltid klart, så underbart att vara i en helt ny värld. Jag är helt ny, helt ny värld. Vad man tror att jag ser, känslan vid dina gränser, oförnåbart hur du kämpar. Inuti himmelen du ser, ner till min värld. Jag är en himmel, jag är en himmel, jag är en himmel. Jag kan inte en helt ny värld. Och jag ska fånga den och spara den. Vänta sen i en helt ny värld för dig. En helt ny värld som öppnar sig. En drömpalats för dig och mig. Tack så mycket. Va? Ja. Tack. Thank you.
Jag kan ta den här i smalak med på en dog. Hallå? It's my life.